Du, jag vet nog hur du gör. Säljer en sommarstugetomt eller tar lite grus ur åsen så klarar du dig. Nej. Det är bara i kristider som man uppskattar bönder. Men vad är det här för djur? Det här är stutor, ser du inte? Det blir ingen mjölk av de här, inte? Mjölk? Det är ju tjurar. Tjurar? Ja. Det blir de bästa oxfiléer du kan tänka dig. Jaha, du. Ja, de här. Ja, jag föredrar ju oxfiléer förstås. På. Ja.